Först okej. Okay. Bra, välkomna hit till det här samrådsmötet för Nonnasvaara södra grafitfyndighet som vi kallar den. Och det kommer vi komma tillbaka lite till vad vi kallar våra olika projekt här i området. Anna heter jag och är ansvarig för Talgas verksamhet i Sverige. Och innan jag säger någonting mer så vill jag börja med en kort säkerhetsgenomgång. Det finns två nödutgångar i den här lokalen. Den ena är här och den andra är ingången som ni kom in igenom. Så i händelse av att det händer någonting och vi behöver utrymma så är det de två utrymningsvägarna som finns. Och uppsamlingsplats ute på parkeringen, det finns ingen skylt, men skulle det vara någonting så samlas vi alla där. Hjärtstartare finns inte här i huset, men det finns i närheten, så att är det så att det skulle hända någonting så kommer det också att hämtas dit en hjärtstartare. Så då har vi gjort det, och då tänkte jag att vi tittar lite på agendan för det här mötet som vi ska ha ikväll här. Och jag kommer att inleda och berätta lite mer om Talga i Sverige och våra projekt. Och sen så kommer vi få en teknisk presentation av Thomas Lindholm på Geovista, som är en av våra teknikkonsulter. Så han kommer upp sen och berättar mer om det. Och sen så kommer vi få en presentation runt miljökonsekvenser. Det är huvudanledningen till att vi har det här samrådsmötet. Och det kommer Kristin Jonasson från Golder att hålla i. Och sen när det gäller vattenfrågor så har vi Uno Strömberg och Dimitro Sergej från Sveco som kommer tillbaka och berätta om de bitarna. Och sen kommer jag tillbaka och dra lite grann om nästa steg. Och vi kommer att avsluta med att alla vi som är här idag kommer att finnas kvar. Så att det finns tid att träffa oss efteråt också. Om man inte vill ställa frågor i stor grupp så finns vi kvar och så kan ni ställa frågor till oss efter. Jag vill också introducera mina kollegor från Talga här idag. Dalma Johansson som har hand om vårt Kiruna-kontor och som också har till uppgift att vara ute och träffa lokalbefolkningen här i Vittangi. Och Tom Kearney är vår geolog som också är mycket här i området och undersöker. Jobbar också med våra miljötillstånd. Och sen innan vi drar igång presentationen så skulle jag också vilja välkomna Gunnar Selberg upp på scenen och säga några ord från kommunen och ditt perspektiv. Varsågod Gunnar. Jag tror du kan prata i den där som ska fungera. Jaha, hej. Jag hade lite bråttom ut hit. Jag sitter på kommunstyrelse idag och arbetsutskott och sen kastade jag mig i bilen och åkte hit. Så att det är ju samrådsmöte imorgon i Kiruna. Så att jag kan kanske inte vara med då, men prioriterade Vittangi den här gången. Så. Ja, men jag tycker det här är jättespännande. Jag fick kännedom om det här projektet för inte alls så länge sedan. Jag besökte mig för några månader sedan. Och ibland så visade Anna då med hennes team några bilder över det här området och så. Jag funderade på var som de bilderna var tagna, för jag trodde ju såklart att det var taget någonstans där de hade sågat ut en del av de här blocken. Och sen så förstod jag att det var ju faktiskt här som bilderna var tagna ifrån. Så att jag tyckte det här var jätteroligt. Sen vet jag inte om det kanske finns synpunkter på det här och saker som man måste beakta och vara försiktig med och byn kan olika intressen här va, som. Men det är därför jag är här, för att jag också ska få höra hur ni ser på det här. Men jag tycker det låter jättekul att det finns ett stort projekt på gång här. Sen vill jag önska att alla arbetstillfällen hamnade här i Vittangi. Det är fantastiskt, men det kanske inte fanns förutsättningar för det. Så att jag är bara här som åhörare i övrigt. Va. Det ska bli jättespännande att höra om projektet. Och så här innan jag vet mer om projektet så är jag oerhört glad över att det ser ut att finnas möjligheter med det här. Hoppas på det. Tack ska ni ha. Ja, då kör vi igång. Vi har tänkt ungefär en timme den här presentationen. Det beror ju såklart lite på hur mycket frågor som kommer. Och jag tänker att ni får gärna ställa frågor under presentationen. Ni får självklart ställa frågor. Jag tror att det
enklast är om vi samlar ihop frågor efter varje persons presentation. Men är det någonting som vi tycker är otydligt eller vill att vi förtydligar, så avbryt även under tiden. Men ungefär en timme och sen som sagt så samlas vi, finns vi kvar här ute då för er som känner att ni vill ställa mig ännu mer frågor eller vill diskutera saker. Men Talga i Sverige då, vi har ju verkat i det här området sedan 2011 och har ju en del av er här inne haft en del kontakter ända sedan dess. Och det vi har hittat här i Norra Svara, det var vår VD Mark Thompson som kom till Sverige och runt den här tiden och letade just grafit. Det är att vi har världens högsta grafithalt i världen. Det finns ingenstans i världen där man har en känd fyndighet med högre halt än vad som finns här i Vittangi. Det är ungefär 25% enligt den modellen som kallas för York. Och det gör ju då att det krävs betydligt mindre processsteg för att få ut en ren grafit. Så att den är speciell. Sen har den också speciella egenskaper i struktur och annat som gör att vi har kunnat ta fram ett antal produkter baserat på den här grafiten. Vi har gjort en provbrytning 2015 här i området som Gunnar refererade till och gjorde då en blockbrytning för att sen vidareprocessa det i en anläggning i Tyskland och utvinna grafen. Vi kommer komma tillbaka lite mer till det sen idag. Idag tittar vi ju på andra produkter än grafenet. Vi har kommit fram till att etanolmaterial för batterier är den produkt som i dagsläget är närmast marknad och finns en väldigt stor efterfrågan för. Och vi har, i och med att vi upptäckte den här grafiten här i Vittangi då, så har vi också fokuserat mycket på och investerat mycket i forskning i senaste åren. Och vi har ett team i Cambridge då, i England som jobbar med att utveckla våra produkter och vi jobbar i partnerskap med våra kunder. Och vi har ett antal fyndigheter i Norrbotten, det ser vi på den här kartan. Inte bara grafit. Vi har fler grafitfyndigheter än de som finns i Nordnadsvara. Men vi har också kobolt som också är en viktig metall för den gröna omställningen och för litiumjonbatterier. Och det är Sveriges största kända. Det jag inte sa inledningsvis är att Talga är ursprungligen ett australiensiskt företag och vi är listade på börsen som heter ASX och har vårt huvudkontor i Perth i Australien. Men vi har verksamhet här i Sverige där vi har våra fyndigheter och som sagt i Tyskland där vi har en testanläggning och i England där vi har våra forskning och också försäljning. Det här är en bild som visar just lite grann hur våran tanke då att inte vi. Vi har egentligen gått från att ha varit ett prospekteringsföretag som letar mineraler till att vara mer av ett företag för smarta material. Och väldigt mycket just tack vare den här speciella grafiten som vi har hittat här i Vittangi. Så att vi har egna patent på produkter och har ambitionen att inte bara bryta mineral eller metall utan att också vidareförädla. Och vi säger då att vi är ett vertikalt integrerat företag. Vi jobbar alltså i flera led med värdekedjan. Den här bilden kanske en del av er känner igen. Den här kom från ett pressmeddelande som vi hade för ett par veckor sedan. Då vi då gick ut med resultatet från våran lönsamhetsstudie. Den första lönsamhetsstudien som vi har gjort för projektet. Och där tittar man ju på, dels så tittar man på hur stor malmkroppen är och hur man kan värdera den. Men och hur gruvan kan utformas och räknar på transporter och brytning och väldigt mycket tekniska frågor. Men resultatet av den som vi då kommunicerade i maj var att det här är ett väldigt lönsamt projekt. Och det bygger också på att vi gör just den här hela värdekedjan. Att vi inte bara bryter grafit utan att vi också renar den till väldigt hög reningsgrad och tillverkar ett anodmaterial. Och anoder ingår i litiumjonbatterier, man har katod och en anod. Anodmaterialet är alltid gjort av grafit. Och den här grafiten kan vara syntetiskt framställd från olika petroleumprodukter eller naturlig.
Och i vårat fall så pratar vi då om en naturlig grafit med väldigt hög halt från allra första början, som vi sen ytterligare renar då till väldigt hög renhet, 99,9 kanske, inte exakt, Thomas kanske vet. Hög i alla fall. Och det här skulle vi då göra i Luleå, och precis som Gunnar var inne på, att det finns bland annat av miljöskäl, för här vi vill ligga nära en, det finns väldigt mycket skyddade områden i hela Kiruna, och i Luleå däremot så finns det liksom tillgång till annan typ av mark närmare industriområden som passar bättre för den här typen av verksamhet. Jag vill säga några ord också om talga i Sverige. Vi har ju som sagt haft närvaro här sedan 2011, men sedan ungefär ett år tillbaka så verkar vi också under svenska bolag, svenska AB. Det här är lite tekniskt och egentligen inte jätteintressant, men vi har två bolag där allt som har med grafiten att göra jobbar vi då inom talgografen, och sen har vi ett annat bolag som heter Talga Bättre. Men det viktigaste är att vi allt det vi gör i Sverige är inom de svenska bolagen. Vi har en svensk hemsida också sedan ett halvår ungefär. Och det är den här vi kommer att uppdatera med information för alla som är intresserade av våra projekt. Man kan också, vi kommer lägga ut de här sen, så vill man ha information från oss, vi gör ett nyhetsbrev som är just med information kring projektet för ganska lokal målgrupp. Då kan man skriva upp sig här, så får ni, lägger vi till det på den sändlistan. Men man kan alltid skicka synpunkter och feedback på via webben på kontakten.talga.se. Och just när det gäller synpunkter och återkoppling, så det är en viktig del i hur vi jobbar och följer. Vi följer internationella principer för gruvföretag. Jag tror det kommer med på nästa bild. Och där är just det här med feedback och synpunkter en väldigt viktig del. Att vi uppmuntrar till det, att vi har tydliga rutiner för det, och att det finns på vår hemsida också information om hur man kan kontakta oss. Och vi har interna rutiner för hur vi också ska ta hand om synpunkter som kommer in. Och det här är jätteviktigt för oss, och det kan ju vara allt från frågor som man har, men det kan också vara att man har sett någonting som man undrar över i relation till våra projekt ute i Nordmansvara eller någonting annat. Så det uppmuntrar vi verkligen till att använda. Självklart kan man ju ringa oss eller höra av sig på något annat sätt också. Och som jag nämnde, våra policy bygger på internationella standarder. Och då finns det någonting som heter International Council on Mining and Metals. Och de har 10 grundläggande principer för en hållbar gruvindustri. Och vi är inte medlemmar i ICMM, men vi använder de principerna som grund för våra policies. Som bland annat då, när det har att göra med kontakter med lokalbefolkningen och med alla intressenter i våra projekt. Och här har ju Dharma en jätteviktig roll att spela, och det är därför som vi också nu öppnar ett kontor i Kiruna, och vi kommer att ha stor närvaro här i Vittangi för att träffa lokalbefolkningen och vara synliga och öppna och transparenta. Jag tänkte att det kan vara bra att också bara titta lite på vad det är vi pratar om när vi pratar om fyndigheterna i Nordnasvara, för att det finns ju flera grafitfyndigheter. Och anledningen till det här mötet, det är ju det som vi kallar Nordnasvara södra. Och det är den här. Och det är där som vi nu söker tillstånd. Dels en bearbetningskoncession som ju Bergsstaten ska behandla, och ett miljötillstånd. Och det är den främsta anledningen till dagens möte, att det här är ett samråd enligt miljöbalkens 6:e kapitel. Och i och med att vi också ligger i anslutning till ett Natura 2000-område, så gör vi också en Natura 2000-ansökan. Så det är 3 ansökningar vi jobbar med, och det gäller då den fyndigheten som vi kallar Nordnasvara södra, och ligger på fastigheten Stenbrottet. Sen har vi också en fyndighet som heter Nordnasvara norra, och det är den här uppe. Och där har vi äger också undersökningstillståndet där, och där har vi börjat göra en del miljöundersökningar, och några av vi kan ha fått information om det. Om man är markägare i det här området, så kan man också ha fått information om det.
Och vi har också ytterligare en fyndighet som vi då kallar för Niska. Och där har vi ansöker vi precis om att göra en jordbrytning. Och det är de där två ringarna där uppe. Men det är den nedre ringen som vi ansöker om att göra jordbrytning. Och jag kan börja med att be lite om ursäkt. För er som är har mark i närheten så kan det vara lite förvirrande. För att det har gått ut informationen lite. Kanske inte alltid helt tydligt. Men så att det är de här tre projekten vi jobbar med i området. Men det är det första med de här tre ansökningarna där vi har kommit längst och där vi jobbar. Alla de studier som vi kommer att prata om idag berör alltså det projektet. Sen ska jag snart avsluta med lite aktuella frågor hos oss. Vi har redan nämnt att vi har anställt Darma och hon ansvarar för samhällskontakter. Vi kommer att ha ett kontor i Kiruna. Där man är välkommen att komma in och ställa frågor och prata med oss. Vi kommer också att ha en närvaro. Jag vet inte exakt hur den kommer att se ut i dagsläget. Men vi har sagt att en dag i veckan kommer där att vara här. Sen får vi återkomma till om det blir en speciell dag varje vecka. Eller exakt hur vi organiserar det. Det får ni gärna synpunkter på också, ni som bor här. Och vi har ju samrådsmöte här idag. Och vi kommer att ha ett möte även i Kiruna imorgon. Och provbrytningen har jag redan nämnt. Det vi också kommer att göra, vi kommer att lägga ut en enkät om rekreation och friluftsliv i området kring Nornasvara. Under morgondagen skulle jag säga att den kommer ut. Så att där kan man också gå in och svara på den. Om det är så att man använder området mycket för den typen av aktiviteter så vill vi kartlägga det som ett led i den här tillståndsansökan. Och ja, sen jobbar vi vidare också som sagt med den vidare förädlingen i Luleå där vi också pågår planering. Så det var en introduktion till Talga. Är det någon som har några frågor så långt? Vad säger samerna? Jo, jag tänkte att det här mötet börjar dåligt ända från grunden för att i annonsen till det här mötet står det Torne och Kalix älv. Kalix älv är icke berörd överhuvudtaget i den här. Kalix älv ligger där borta hos Gunnar Selberg, några mil åt det hållet. Utan det är Tornälven och Vittängälven som är berörda. Den har ni glömt helt och hållet. Vill du ta det nu eller tar ni det? Ja, men det kanske... En av anledningen är ju att Kalix älv ingår i det här stora Natura 2000-nätverket. Det är Torne Kalix älvars Natura 2000-område. Men inte Vittängälven. Den ingår också i Natura 2000-området. Ja. Ja, det är väl att systemet heter så. Ja, det är ju alla, det är ett namn på systemet. Alla biflöden och så vidare till Torne och Kalix älvar. Det är där vi... Ja. Mm. Det är frågan. Jag undrar på samerna säger. Vi har ju dialog med de berörda samerbyarna och de utför rennäringsanalyser som kommer att ingå i den miljökonsekvensbeskrivning som ska gå in då i tillståndsansökan. Ska de göra det? Vi jobbar tillsammans med dem, så att det hanterar vi tillsammans med dem. Kan ni ersätta dem med dem? Det ingår i den dialogen vi har med de berörda. Varför är inte ni med i den internationella organisationen för jordbruket? Vi är ju fortfarande i ett tidigt skede i vårt projekt. Så att det kan ju absolut vara någonting vi överväger framöver. Det viktigaste för oss nu är att vi följer de standarder. Sen är vi med i den svenska föreningen för svenska gruvföretag har vi precis gått med i. Så det är ingenting som utesluter att vi framöver skulle gå med i andra organisationer också. Så det är att ni är så nya helt enkelt. Ska vi ta och släppa in Thomas så får du berätta lite mer om de tekniska detaljerna. Rätt är det funkar. Jo, det funkar. Ja.
Jag ska göra en liten kortfattad teknisk beskrivning av vad vi har tänkt göra där ute. Fyndigheten Donas var ju känd sedan ganska lång tid tillbaka. I drygt 100 år har man känt till Donas var. Ett tag hade faktiskt LKAB planer på att använda den som bränsle i pelletsverket i Svappavaara på 70-talet. Och det var väl kanske tur att de inte kom till skott där, för då hade de inte funnits kvar idag. Vi håller till inte så långt därifrån, ungefär en mil väster om Vittangi. Nära ett Natura 2000-område som går längs älven. Ungefär så här har vi tänkt oss att hålla till i närheten av Hosby och Järvi. Men det finns då, som Anna just sa, så finns det ju flera kända fyndigheter, så att det är ju inte alls omöjligt att vi håller på längre än de här 25 åren som Nordnadsvara södra är planerad för. Därför att Nordnadsvara norra ligger ju inte speciellt mycket längre ifrån anvikningsverket än Nordnadsvara södra ligger. Som det ser ut i dagsläget så planerar vi då för en brytning av 100 000 ton grafit varje år, eller grafitmalm ska jag säga. Men bara under den snöfria delen av året. Och det är ju då av hänsyn till samerna, därför att renarna betar där under vintern. Till de här 100 000 tonen malm så kommer det i genomsnitt 3 gånger så mycket gråberg som också ska produceras. 300 000 ton gråberg. Återigen, för att undvika störningar så har vi tänkt oss att vi krossar malmen direkt i dagbrottet. Och sen kör vi den och lägger den på hög i anrikningsverket. Så anrikningen kommer att pågå hela året runt. Det sker ju inomhus och den malm som behöver lagras lagrar vi då sannolikt under ett stort industritält för att det inte ska komma in snö och is i den. Så att vi pratar då om i huvudsak konventionell gruvbrytning, alltså varning, sprängning och lastning med lastmaskin. Men sannolikt kommer det att bli en del blockbrytning också som man sågar ut när vajersågar och stora klingor eller motorsågar. Men huvudsakligen kommer man att bryta med konventionell gruvbrytning. Malmen kommer att anrikas lokalt till någonstans mellan 90-95% grafit. Det vill säga att vi plockar ut ungefär en femtedel av det brutna tonnaget, gör vi ett koncentrat av en slig. Och den transporteras sen ner till Luleå med lastbil för att ytterligare förädlas. Och där kommer man då att förädla den till en produkt som håller ungefär 99,9% grafit. Vilket är vad som krävs för att man ska kunna använda dem för att tillverka batterier. Batterier som jag skulle tro att de flesta av er har i fickan idag i form av mobiltelefonsbatterier. Allt processvatten som kommer att gå, det går ju åt en hel del vatten i anrikningsprocessen, det återcirkulerar man. Det är billigare att skilja ifrån avfallet och återcirkulera vattnet än att pumpa upp nytt vatten ifrån älven eller från sjön. En del vatten kommer att bindas i produkten så att det kommer att behövas att man tar upp lite nytt vatten efterhand. Och sannolikt också att man tar bort en del av vattnet från processen och skickar det på en vattenbehandlingsanläggning för att rena det. Alla de upplag av malm eller det vatten som strömmar in i dagbrotten, där kommer vi att samla upp och behandla. Det vattnet kommer sannolikt ha en del lösta metaller. Därför att det finns ju då, förutom grafiten i det här, så finns det en hel del svavelkis och annat. Gråberget kommer vi att lägga på ett underlag där vi har ätat bort med någonting, så att vi kan samla upp det vatten som rinner igenom och behandla det på samma sätt. Avfallssanden, det kommer ju vara 80% avfall utav den brutna malmen i form av en väldigt fin malt sand. Det kommer vi att avvattna och vi deponerar det bort i ett sandmagasin. Och vatten som frigörs då så småningom
Det kommer ju att tränga in lite regn och snö genom den samlade sidan så det blir en del fritt vatten. Det kommer att samlas in och behandlas. En fråga. Ja visst. Om det bryts 100 000 ton grafit, hur många tusen ton gråberg blir det då? Varje, det är en faktor 1-3, så 100 000 ton grafitmalm ger 300 000 ton gråberg utslaget på hela gruvans livslängd. Ja. Till och med 3,06 tror jag det var. Så 306 000 ton gråberg på 100 000 ton malm. Och var ska gråberget deponeras då? Gråberget kommer att återdeponeras. Till en början med så lägger vi det på ett upplag och sen lägger vi tillbaka det i den utbrytna dagbrotten. Efter ett antal år när det första dagbrottet är utbrutet och återfyllt med gråberg så kommer ytan att efterbehandlas och besås, planteras med träd och hela området kommer att efterbehandlas efter att gruvbrytningen är avslutad. Vattenbehandling, alltså insamling av vatten då, som kan vara metallförande, det kommer att ske så länge det behövs. Den är ju skyldig till enligt lagen. Den morän vi avrymmer ifrån marken, alltså från innan man börjar bryta dagbrottet kommer man att skrapa bort moränen. Den kommer att samlas in och användas för efterbehandling. Och vi håller på faktiskt med försök för att hjälpa naturen med återetablering av renlavar. Också då efter att ha diskuterat med samerna. För att få bra bete åt renstackarna. Kommer det att hända med Brandesomlinjen? Kommer hela berget försvinna eller blir det det? En gång till. Vad händer med stenbrotts... Alltså du har en horisontlinje som går över Hosjörinta, va? Ja. Och stenbrottet är ju där. Vad kommer det att hända med horisontlinjen? Ja, det mesta aktiviteten ligger bortom horisonten om du ser det från armen. Det finns några ställen där horisonten kommer att sänkas lite grann. Men det mesta ligger på andra sidan på... Ja, nordost om Vittangärvsidan. Ja, Vittangärvsidan, ja. Precis. Och jag tror inte att du ser det från Vittangärven. Nej, jag tror inte. Men det vill jag låta vara osagt. Det är bara spekulation från min sida. Och det ska vi avhålla oss från. Men däremot ifrån Tornärven så kommer du att se en sannolikt att det kommer att sjunka på något ställe där. Horisonten. Okej, en fråga. Det här vattnet då, kommer det att avvattna sedimenteringsbassänger? Ja, sedimenteringsbassänger och även bassänger där man kommer att kunna tillsätta till exempel järnsulfat som man använder för att lösa eller för att fälla ut lösta metaller som också kommer att falla i sedimentationsbassänger. Så att det vatten som så småningom kommer att släppas ut, det kommer att vara rent vatten. Hur är det med, om jag kommer ihåg rätt, så har Vittan i sitt dricksvatten, eller färskvatten på Tornhem. Ja. Är det något som kan skapa problem om man måste hitta en ny källa? Så vitt jag kan förstås väl inte skapa problem. Jag tror Kristin, eller möjligen, jag tror Kristin kommer att berätta mer om Dimitrio. Mm. Okej. Okay. Jag tänker på det här är vad jag förstår inte att det, alltså just den här typen av brytning av den här mineralen är ju väldigt skitig och mörkigt. Och vad är det ni gör som avviker mot andra gruvor i andra länder? Egentligen kan man säga att den största anledningen till att det är skitigt är att alla gruvor som idag är i produktion har lägre halter, de ligger kring 8% och så att de måste bryta mycket mer berg och man har sönder mycket mer berg än vad man behöver göra det här. Men sen är det också så, vi ska inte sticka under stol med att när man krossar grafit så dammar det och grafiten har den egenskapen att den flyter själv på vattenytan. Jag vet inte om någon av er har sett en flotationsprocess. Man har stora tankar i gruvorna där man stoppar i den malda malmen och så rör man om och påser luft underifrån för att kunna separera ut koppar till exempel från gråberget i Aitik. Här behöver man inte tillsätta några kemikalier utan det här flyter av sig själv. Yes. Det står skrivet att det står kemikalielager och pH-justerande
Ja, det finns det, men i princip så är det så att om vi säger att du mal ner en bit sten och slänger ut i älven, så kommer det att bli en hinna av grafit som täcker älven. Vilket gör att man får se till att man stoppar i någonting som gör att grafiten tappar sin ytaktivitet för att slippa just att det ska skita ner. Men det finns sådana system. En fråga. Finns det olja i grafit? En gång till. Finns det olja i grafit? Nej, det gör det inte. Men däremot när man återigen, om du släpper ut grafit i vatten, så ser det ut som att det blir en oljefilm. Men det är inte olja fritt i grafit. Men när man borrar, prospekteringsborrhål och tar upp borrkärnen. Borrkaxet som ligger, om man inte tar hand om det utan låter det ligga och spridas ut med regnet, så ser det ut som att det har varit ett oljeläckage på borrmaskinen. Men det finns inte olja. Du kan inte pressa grafiten och utvinna olja ur den. Ja. Du sa att ni kommer att ta färskvatten. Vilken sjö kommer ni att tömma? Ja, jag tror att vi kommer att tömma. Vi kommer att sänka ytan lite grann. Men sannolikt är det hos Jörgärvi. Men det är också så att det pågår fortfarande studier om var det är bäst att ta vatten. Men hos Jörgärvi ligger ju nära till hans. Det är det som är kruxet, att fiskevårdsföreningen har ju planterat rödingar, de här två sjöarna, för tusentals kronor genom åren. Hur ska de kompenseras då? De går till Rönnbäck. Där får man diskutera med fiskevårdsföreningarna. En fråga mellan bolaget och föreningarna. Jag har inte... Men det är säkert en fin röding på ön. Det är det, jajamän. Vattenbassängerna, var kommer de att vara belägna? Det pågår också studier, men jag tror att det finns... Vänta, ska vi se. Hade vi inte... Ja, längst i söder här ligger ju sandmagasinet, men sandmagasinet är ju också en tillfällig grej. Vattenbehandlingen kommer att ske längre upp där mot... Längst upp där det står infrastruktur, på högra sidan där ser man att det är en rund symbol, det är en av vattenbassängerna. Men det här är återigen, det här är inte en fix och färdig slutlig lösning, utan utredningar pågår egentligen för flera möjliga utfall. När får man redovisning på den här saken? Jag tror att i den ansökan, miljöansökan som kommer att gå in, så kommer det att anges åtminstone två alternativ. Det är ju så att lagen föreskriver att man alltid måste ange alternativ när man ansöker om lov för. Yes? Om det blir dammgenombrott som det brukar hända i Brasilien, åt vilket håll rinner vattnet, är det mot Tornälven eller Vittangälven? Och så måste man ju ta med i beräkningen. Ja, för det första så är det så att de dammar som har genombrutits i Brasilien är byggt på ett sätt som inte är tillåtet i Sverige. Så att det finns inga sådana dammar överhuvudtaget i Sverige. Jo, men det kan ju hända. Ja, det tror jag inte. Sen det andra, det är att om du tittar i de gruvor som finns i närheten, till exempel Aitikgruvan som de flesta känner till, där pumpar man ut en slurry. Man har kanske 15-20% sand i vattnet som man pumpar ut. Sen låter man det hela ramla ner på botten och så tar man tillvara på vattnet. Här kommer man istället att ha en pasta som är tjockare än cement i konsistensen som man deponerar. Som man kör med truck och tippar. Så det kommer inte att finnas så mycket vatten i dammen någonsin. Nu. Och det här klart har ni för er med själva processen, krossning, malning, alltså stegarna innan flotationen. Ja. Har ni klart för er hur det ska göras? Med krossning och malning? Ja. Ja, men det kommer att krossas i två steg innan det kommer in i kvarnen. Det krossas först ute i dagbrottet till mindre än 300. Sen kommer det att krossas till ungefär 30 på malmlåden. Hur är det med dammningen då? Vattenbjutning. I krossar? Ja, gör det. En vattendimma snarare, inte en skrid utan en dimma. Alltså en sån här dastick? Ja, jajamän. Har
vi har vid Svappavara hjälpt så faktiskt mycket. Sandmagasinen, vad är det för partikelstorleksfördelning på det sandet? Det varierar, det kommer att finnas två partikelstorlekar som kommer att blandas. En som är ungefär 70 mikrometer och en som är ungefär 8, 7, 8. Så ni går ner till minus 2, är det ungefär 2, 3 mikroner? Det som... Ja, det finns även ända ner mot 2-3 mikrometer. Det är det som är det där spiraldammet som man ju inte får få i sig. Nej, och det är därför det kommer att vara fuktigt när det deponeras. Ja, har ni någon dammätning i frakten eller? Det kommer att bli dammätning, jajamän. Både före och efter. Järnsulfatet som ni använder sedimentation, var kommer ni att lägga det här till materialet? Kommer det att ligga fritt på deponier? Det kommer att läggas i samma som sandmagasinet så småningom för att täcka så efterbehandling. Men vattenlösligheten på järnsulfatet, det fanns inte. Nej, det är ju vitsen med järnsulfat är just att man binder saker med det. Ja, men det är vattenlöst. Det löser sig inte ändå. Mycket lite. Hur stor del av vattnet kommer att återcirkulera? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Vi har ju naturligtvis gjort en vattenbalans, men det finns en vattenbalans som kommer att redovisas i ansökan. Kommer det att höja jordstyrkan i det här vattnet som roterar? Hur tänkte du lösa det problemet? Du menar pH? Nej, jordstyrka. Jo, ja, men det är därför jag sa att det kommer eventuellt att behöva plockas bort en del av vattnet och ersättas med färskvatten. Och så behandlar man istället när man har plockat ut. Hur behandlar ni det? Han är platt. Ja, samma vattenbehandlingsanläggning. Det du gör med järnsulfatet är att du fäller lösta joner utav andra metaller. Det finns andra. Kalksten eller bränd kalk använder man också. Det finns olika sätt att behandla. Du får ju hiskelmassa med avfall att du fäller upp. Ja, det blir inte så mycket därför att jordstyrkan kommer ju inte vara så hög. Ja, om du cirkulerar så kommer det stiga och stiga. Det kommer att stiga till den punkt att man måste plocka bort den delen. Ja, då pratar vi om miljökonsekvenser. Jag kommer inte så mycket in på miljökonsekvenser utan mer på vilka skyddsintressen som finns i området till att börja med. Sen så småningom kommer vi in på de miljökonsekvenser vi kan förutse i det här tidiga skedet. Det finns ett antal riksintressen i området, framförallt för rennäringen. Och varför stora öron eller små öron? Det lila området här då är riksintressen för rennäringen och då är det Talma sameby som har vinterbetesmarken norr om älven och gatorna söder om älven. Så transportvägen går genom båda samebyarnas område och gruvan ligger då i Talmas område. Som Anna nämnde så är ju grafitfyndigheten ett riksintresse för mineral. Och här har vi lunasvar. Och sen finns det också riksintresse för naturvård som är kring Torne älv. Den här tränklar som heter den röda. Det här gröna är då riksintresse naturvård och även riksintresse friluftsliv längs älven. De här blå prickarna är Natura 2000-området. Så att det är ju Torne älv och sen Kalix älv. Då. Och sen kommer då Vittangiälven som ett biflöde till Torne älv som ingår också i Natura 2000. Och ett mindre biflöde som kommer där och så ett biflöde där som är på varsin sida av gruvan.
som Uno kommer att berätta mer om det sen. Det är E45 och järnvägen är riksintresse för kommunikationer. Försvaret har också riksintresse här. Och Tornälven är yrkesfiske som är också riksintresse. Men i övrigt så finns det inte några fler skyddsintressen. Men det var ju ganska många i alla fall. Det har gjorts en hel del arkeologiska undersökningar kring Lunasvaras södra. Och de här röda är då fornlämningar och de blå är kulturmiljölämningar. Och då hittade man några nya fornlämningar precis här vid vägen och älven och bron. Så man gör några åtgärder här på... På vägen och bron så får man se till att skydda de här fornlämningarna. De var också ute... Kommer gå ut i höst igen och titta mer på de områdena norr om Niska och Lunasvara norra. Så, ja, och alla de här blå här, det är ju rester från gruvbrytning. Så kulturlämningar från tidigare brytningar som finns från 20-talet och 80-talet var LKAB där också. Palve har också gjort naturvärdesinventeringar i flera omgångar och det finns då här i Natura 2000-området så är det allra högsta naturvärdet här mellan vägen och älven. Så det är det finaste området. Sen är de här myrarna också som är höger om då nu den svåra vägen och har ett högt naturvärde. Och sen är det nästa är de här gula områdena som har påtagligt naturvärde som kallas för klass 3. Då. Och sen här så är det ett övrigt naturvärde som är klass 4 som inte är så högt klassat. Men det kan få naturvärden med tiden. Talga har också inventerat olika arter. Det finns ju något som heter artskyddsförordningen där. Arterna är listade, så får man inte skada dem. Och de här rödlistade skyddade arterna har man hittat, och det är orre och tjäder, det är lummer och renlavar, vitmossa, brudsporre som är en orkidé, svampar, olika sorter, som är, och sen lavar och en kärlväxt. Jag vill skriva namnet på den, men det är en växt. Och sen en liten fågel som är lappmes. Och de här kan man då ta hänsyn till vart de finns när man utformar området och hur man då kan undvika att påverka dem. En direkt fråga från en biolog. Ja. När man skriver vitmossor så känns det lite en aning sådär liksom... diffus kan man säga. Ja, det finns exakt arten finns med i rapporten. Det är en art vitmossa som man har skrivit om då som är, ja. Som är speciell. Vitmossor är ju liksom en ganska vitt begrepp. Jo, det kan ha blivit en de är nog arter i rapporten. Ja. Det finns ju flera arter. De finns med i alla fall. Så den kan vi redovisa sen. Andra intressen som jag också kommit in på här är ju friluftsliv. Och i Tornälven så finns det ett väldigt fint laxfiske. Det är en av de livskraftigaste bestånden av naturlig lax i Tornälven. Söder om området så ingår det ju i Vittangi fiskevårdsområde. Och det finns ju fritidshus vid älven och båtliv och annat som man ägnar sig åt. Och sen har vi uppgifter och vi har hört här ikväll också att det finns fisk då i Hosjojärvi och även i Nunasjärvi. Och att det har planterats in fisk där tidigare. Så jakt såklart förekommer. Både småvilt och älg.
och bär och svampplockning. Det finns ingen skoterled direkt genom området, utan den går ju på södra sidan. Och det finns inga vandringsstråk heller. Men Talga kommer utföra den här enkäten då, friluftsliv, som ni gärna får in och svara på. Så får vi veta lite mer om hur man använder området då för friluftsliv. Så, då kommer vi in på den förväntade miljöpåverkan. Rennäringen har ju sina vinterbetesmarker då i området och kan ju då komma att störas, men i huvudsak så sker brytningen under vintern. Sommar. Sommar. Snöfri period, det är för snö så vart det vinter istället. Under den snöfria perioden så är det. Ja, för att de minskar störningarna på rennäringen. Och det är detaljer som försöker i samarbete med rennäringen komma fram till hur man bäst kan bedriva verksamheten. Och sen är återfyllningen av avbrotten och återställning av marken då, så att det kan bli renbetesmark igen. En åtgärd. Sen har ju Thomas mycket inne på det här med hur man ska ta hand om anläggningssand och gråberg. Man lägger det då på ett tätt upplag så att man då kan ta hand om det vattnet då, som infiltrerar genom att det är nederbörd och snösmältning. Och det är framförallt då för att gråberg kan vara syrabildande och lösa ut metaller som man inte vill ska komma ut i omgivningen. Man håller på att utreda det här då på olika sätt så att man ska kunna göra ett stabilt upplag och en bra vattenrening. Och Talga tittar också på lite längre sikt så att man ska kunna använda anrikningssanden då till annat än att bara lägga den på ett upplag. Så. Det kommer ju också att regna i industriområdet och då blir det dagvatten som det blir på alla industriområden. Det finns en risk att det kan vara förorenat av dess fordon men också av materialhanteringen. Och därför kommer man också samla upp dagvatten och man kommer också göra avskärande diken så att det inte rinner in rent vatten som smutsas ner och i onödan. Och entreprenörerna kommer också att för egen kontrollprogram så att de har liksom kontroller som ska följa så att det inte det sker onödiga spill från maskiner och annat. De blir väl täckt alla spill? För transporterna, tänkte du? Ja. Koncentratet kommer att transporteras i... Koncentratet som ska gå ner till Luleå kommer att transporteras i en speciell typ av big bag. Inte de här vanliga som rymmer en kubikmeter utan tätvävda, för det är så finkornigt. Så att de kommer inte behöva täckas utan de kan gå på en vanlig långtradare. Och här kommer de med lastbilar. Med lastbilar till Luleå. Men däremot inne på området så är ju vanliga grustruckor. De är täckta. Nej, men de kommer ju att gå några hundra meter inne på området. De krossas ju i dagbrotten. Sen kör man malmen till anvikningsverket och där ligger de under tak. Men vi har ju sett nu Talga Mining till exempel när de kör så ibland kör de inte på vägen. Ja, du tänker på Kaunis? Ja. Jo, nej men det är inte så lyckat. Nej, vad händer då? Ja, men ligger det i big bag så hoppas vi att det klarar sig lite bättre. Men... Jaha. Hur många lastbilar om dagen kommer att transportera? Två stycken. Hörde ni där uppe också att koncentratet som transporteras till Luleå kommer att gå i stora säckar som är täta. Vad var Thomas sa här nere. Ja, påverkan på landskapsbilden. Det kommer att bli en lokal påverkan, Thomas var inne på det. Och sett från 45an så den påverkan blir mycket begränsad. Men själva landskapsbilden är med då i den utformningen och sen att det sker en återfyllning för att markanvändningen ska gå tillbaka.
buller, det kommer ske sprängningar och maskiner. Så det är ett visst buller kommer att uppstå, men då kommer man också att man innehåller riktvärdena för industribuller genom att vidta åtgärder som att man placerar de bullrande verksamheterna där de skärmas av så att det inte blir störande nivåer. Det håller på att göras en bullerutredning då, så man kan beräkna vilka bullernivåer och vilka nivåer som det blir på olika avstånd från själva gruvan. Så det kommer att redovisas i MKB. De här stugägarna, det finns ju ganska mycket stugor i Mörbyte. Som blir störda. Stugor, ja. Ja, ja, de blir inte störda av mammuten. Ja, alltså i början så är man ju i marknivå, men sen så kommer man ju längre och längre ner och då försöker man ju spränga då så att det inte blir bullerstörningar. Jaha. Så att det kommer att tas fram åtgärder för det. Så att det inte blir störningar. Man kan ju höra det, men det ska inte vara störande till nivåer. Det är samma med vibrationer. Sprängningar kan man prata om markvibrationer. Och storleken beror på vart man spränger och hur långt bort man är från själva sprängningen. Ja, och det sker också en utredning då att man beräknar de här vibrationsnivåerna och så anpassar man sprängningen efter det så att det inte blir störande. Alltså hur många gånger per dag sprängs det? Eller är det en gång i veckan? Eller? Cirka en gång i veckan. En gång i veckan man och ungefär en gång i veckan gråbar under 5 månader. Ja. Så en gång i veckan sprängning av malm och en gång i veckan sprängning av dag av gråbar. Ja, under 5 månader då, av året. Och fönstren håller i stugan. Och fönstren går inte sönder i stugan. Nej, det får de inte göra. Det var ju satt och bara bullen också som blev händer. Ja. Och så går det P45 där som går den hela nätet. Jag har inte långt från det här. Nej, just det. Hur djupt ner kommer ni att gå i varmkroppen? 60 meter. 60 meter? Mm. Nej, jag tror faktiskt vi kommer att gå 80 meter ner på något ställe, men i regel är det grundare. Men det finns en plats där det blir 80, ja. Om jag minns rätt. Mm. Den djupaste brytningen blir 80 på ett ställe, men i huvudsak är grundare. Hur stora är det vidare i säkerhetsområdena vid sprängning? Kommer det att låg tidigt utsändning? Det vet jag inte, men troligtvis inte. Utredningen är inte gjord än, så att det är 500 meter till mellan Åsjörinta och stugorna. Och mellan dagbrottet och stugorna vet jag inte riktigt exakt hur långt det är. Men det kommer att beräknas. Och det kommer att redovisas då i ansökan sen. Får jag ställa en fråga till? Har det tagits initiala kontakter med Lantinitaliga och Alma? Alltså på likartade namn och så får vi skilja på. Har ni kontakt? Talga har kontakt med Talma, ja. Har haft det? Jo, under hela undersökningsperioden och även nu när man söker tillstånd. Så att det, den långa relationen. Yttre händelser, till exempel översvämningar, strömavbrott, olyckor och andra störningar som i sin tur kan orsaka då miljöpåverkan. Och det var någon som frågade om dammbrott tidigare och i Sverige så följer man då de här riktlinjerna som heter RIDAS och GRUV-RIDAS, hur man bygger. Men det här blir ju inte en damm på samma sätt som Thomas förklarade, som man kanske tänker på. Men det finns riktlinjer som man ska följa och i miljökonsekvensbeskrivningen kommer man också ta upp risker då och beskriva dem. En fråga med strömförsörjning. Det finns väl inte nog kraft att leverera kanske i dagens tid.
Ja, det måste ju dras en ny ledning fram till gruvan. Så mycket är det med på. Men sen vet jag inte hur mycket kapacitet, men det tror jag det finns. Annars så skulle man väl inte ha kommit fram till att det är lönsamt. Det är nog så här att dimensioneringen av hela anläggningen är bygger på hur mycket Jokkasjärvi belysningsförening kan leverera. Så att det är en begränsande faktor i storleken på anläggningen. Ledningarna kommer inte att behöva bli orange eller röda, utan de ska hålla normal färg. Jo, det är de som har koncession i området, de är de som får leverera. Enligt våra lagstiftning. Kemikalier och sprängämnen då kan ju också förorena omgivande mark och grundvatten om man är oförsiktig. Men då kommer man, det finns ju lagar och regler hur man ska hantera det här. Och det kommer då att följa och följa. För att man ska kunna förorena omgivande grundvatten eller om mark. Och här är också entreprenörerna att kommer att vara utbildade och följa sina egna program så att de utför sprängningen enligt konstens alla regler. Då ska jag lämna över till Uno. Var det något? Eller om det var någon mer fråga? Normalt kör ju inte drift, alltså gruvbrytning i de här månaderna. Och hur kommer Kalga då ha kontroll över sina entreprenörer? Ja, kontroll över sina entreprenörer har de väl oavsett om man bryter i 5 månader eller mer? Det fungerar inte så där riktigt bra. Alltså, har du själv driften, då kan det vara mycket mer tydliga kontroll. Men det är ju så, man hör ju bara de entreprenörerna som är viktiga för att transportera kankanisen. Det är de som har klart någon bild av en lastbil. Men det har inte Kaunis Airbus eget folk eller de som kör kvitt. Jag vet inte om det Thomas ska du svara. Det finns ett problem med egen kontroll. Det är liksom, så är det. Är det egen kontroll då blir det problem. Ja, man får väl i avtalen mellan Talga och entreprenörerna så får man ju se till att skriva in så strikta klausuler att klarar de inte det så åker de ut. Och på samma sätt att producera på 100 000 ton plus 300 000 ton gråberg på 5 månader, det är inget problem för de flesta seriösa entreprenörer. Vi har tagit in för seriösa diskussioner med 3 olika entreprenörer som är verksamma i regionen och samtliga 3 tycker att det här är inget konstigt projekt. Det finns fler entreprenörer att prata med om det skulle behövas. Det finns säkerligen 3-4 till som är verksamma i norra Västerbotten. Jag ser inga som helst problem vare sig med att klara produktionen i tid eller att klara egenkontrollen. För egenkontroll är jätteviktigt och vi jobbar ju mycket med att hjälpa bolag att borra runt om i Sverige. Och vi håller stenhårt på det här med egenkontrollen. Grimma. Ja, hör du mig? Ja. Ja, jag tänkte presentera mig lite närmare. Uno Strömberg heter jag och arbetar på Sweco. Och jag är biolog i botten. Med inriktning mot ekotoxikologi heter det.
Och det är miljögifter, gifters effekter på människor och natur kan man säga. Och sen är också då en av min andra del som jag står på, det är inom biologin, är vattenkemi och vattenbiologi. Och jag har jobbat med gruvfrågor i faktiskt